Välkommen till Leksands kyrka och andakt på skärtorsdagen. Jag ska läsa ur Matteus evangeliet. Första dagen av det osyrade brödets högtid kom lärjungarna fram till Jesus och frågade: "Var vill du att vi ska ordna för påskmåltiden åt dig?" Han svarade: "Gå in till staden och hälsa den att er mästare säger: min stund är nära. Jag vill hålla påskmåltid hos dig med mina lärjungar." Lärjungarna gjorde som Jesus hade sagt, och de ordnade för påskmåltiden. Medan de åt tog Jesus ett bröd, och efter att ha läst tackbönen bröt han det, gav åt sina lärjungar och sa: "Tag och ät, detta är min kropp." Och han tog en bägare, och efter att ha tackat Gud gav han den åt dem och sa: "Drick av den alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jag säger er, nu kommer jag inte att dricka av det som vinstocken ger förrän den dag då jag dricker det nya vinet med er i min faders rike." När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Jesus, vår frälsare, nu kommer den kväll som var din sista på jorden och den natt då du blev förrådd. Låt din kärlek stå klar för vår blick. Du tvättar dina lärjungars fötter. Du ber din förbön för dem och för alla som genom dem skulle komma till tro. Du bryter brödet och räcker kalken. Din stund är kommen. Och du ger dig själv åt oss i din nattvard. Hjälp oss att älska varandra så som du har älskat oss. Omslut oss alla med din kärlek för evigt. Amen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen.